Tja, det är Simon här och jag tror ljudet ska funka. Det gör det, Emil? Ja, det är bra i alla fall. Ja, för det här är ett avsnitt där Emil som vi bara ska flytta ner lite så. Nej, det gick inte. Ja, då får det stå så. Men han ska vara med och snacka lite i Skype samtidigt. För att det blir lite roligare. Ja, det har inte hänt så mycket sen senast. Jag har byggt en liten gång här. Och så hittar jag en massa kol. Måste en pickaxe. Och den här tror jag inte hände så mycket med. Sitter de i taket. Okej, nu känns det som att springa snabbare igen. Ja. Han har spelat Terraria förmodligen. Ja. Jag fick mitt hus lämna om med alla saker. Jag måste testa att sänka volymen lite i Skype, för det låter lite väl högt. Okej. Mitt fel att du har hög Skype-volym. Nej, jag vet inte. Hur sänker man den? Du går in på Skype, håller in antingen kontroll eller command och filtangenterna. Command. Command funkar inte, då tar vi control. What the? Nej, då kommer alla mina Minecraft-videos upp, så det är nog inte det. Command. Hallå? Nej, du låter ändå. Kontroll var det inte. Nej. Allt. Inte allt. FN. Inte command. Inte FN. Vad låter? Jag kanske ska sänka lite. Så. Ja. Ska funka i alla fall. Ja, jag sänker mitt vanliga ljud lite för jag upptäckte att det också var ganska högt. Och som ni ser så har jag gjort ett skin. Det var lite oseriöst men... Ja, det är inte så fult. Och jag har lagt all min kol. Ja, nu ska vi lasta av lite saker. 17 stycken. Det är på sitt av. No. Lite av. Vad ska jag göra? Nu behöver vi lite trä. What the satana? Okej. Okay. Jag som har raderat så många filmer nu då. Oj då. Nu gick jag in till. Jag vill inte programuppdatera. Jag fattar inte min startskiva. Den håller på vanar. Och så senast jag kollade så hade jag 9 gigabyte. Kom den här datorn. Mer info. Nu ska jag se hur mycket jag gör. Jag raderade till och med 5. Jag har 8,8 gigabyte. Jäklar vad lite jag har kvar. 4,98 megabyte. Det här är bråttom. Nu måste jag radera så inte den här videon avbryts. Vad kan jag radera för film? Den kan jag radera. Den ser vi att jag kan radera. Jag har 1,86 gig bilder på min dator. Emil, jag tror jag får skicka några filmer till dig i Skype för de är en bärbar hårddisk. Det är såna här, vad heter det, gamla. Eller, jag har inte hunnit lägga upp dem än. Har du tagit emot eller har du tänkt på att ta emot? Ja, bra. 6,1. Kommer typ ta ett ganska långt tag. Jävlar! Första! 185! Nej, det är... Men det kommer inte ta så lång tid. Ja, nu går det ner. Du är uppe i 280 timmar ungefär. Åh, jäklar, vad raderar jag nu? 206 timmar på den andra. Men, ja. Det kan jag tumma. Utan med sådana dåliga samvete. Men, ja. Det kommer ta lite tid. Men...
det här ska inte vara mig. Så, ska jag se om det ökar. Sen måste jag verkligen börja köra avsnittet. För det går typ en timme på det här lilla. Om det inte funkar nu får jag pausa. Här, vi ökar det till 1,63 gig. Bättre än inget. Kan spela in resten av videon då. Men nu kan det här. Det ska vara lite träd. Jag har spelat in på en halv gig. Nu står det. Och en halv gig är 5 minuter då. Så jag kan spela ungefär typ 10 minuter. Sju. Vet du något sånt som mycket minne och som oftast man inte behöver på datorn? Nej. Jag tror jag kan radera lite sen, men det var efter den här videon. Kakao, bönor. Nej. Jag behöver göra en hundsfarm. Det ska inte vara stor i början, men... Oj, då var jag. Där gick den då. Det var det som jag behövde. Nu är det träst riktigt ganska långt av. Varför är det så här? Oh shit, jag tror att... I Minecraft. Wow, jag kan inte gå in i en dörr. Nej. The Suns. Övrigt. Ja, det är ju bara... Jag har inte spelat in någon gång när jag har mött monster. Kanske dags. Om man tar av sig lite saker. Jag kollar som man lite hungrar i. Så är det dags. Nu ska jag ut och möta typ en zombie eller en creeper kanske. Jag behöver lite skelettsaker. Hallå? Någon här? Bara får. Var är resten av alla människor? Jäklar vad snabbt det blir nu. Ja, just det. Spindel, jag är spindel. Var? Det är inte rätt tillfälle att dö. Åh, mina. Förresten Emil, hur gör man pumpataj? Socker, ägg och pumpa. Vad sa du? Socker, ägg och pumpa. Tänk till att det var något jag hade missat. Vad är mina pumpor? Ja, just det. Jag gjorde alla mina pumpor till frön. Nu ska jag se när det kommer ett monster, annars så struntar vi i att möta dem. Där har vi en! Ingen skelett, men... Något. Ah! Ah! Så. Det var bara med livet som en del lite. Och så glömmer jag att stänga dörren. Som vanligt måste jag samtidigt. Jag får sparka igen dörren. Jag klarar det. Potatis! Enderman. Han ska vi inte kolla på. Nu sticker vi tillbaka. Potatis. Nu ska vi sova först. Potatis. Vad var det för någon potatis? Var det potatis? Godaste potatisen. Inget jag behöver som... Nu gör vi lite sticks och sånt.
Emil, hur hade du inrett ett hus om ditt andra typ kor eller något i närheten? Jag vet inte. Ja, ah, hur tänker jag nu då? 52, är det 1926? En skär? Typ nästan en skär. Delar vi den? Delar vi? Delar vi? Delar vi? Det blir rätt, ja. Det är inget mer jag behöver göra fram. Och jag ska kunna få något. Och en grind. Jag kan ta en dörr istället. Just nu. Mm, där är det. Nej, där. Nu är vi snart uppe en gig med den här inspelningen. En gig och det är 9,40 gig hörnor. Jag ska få bo. Var ska de bo? Här gör vi ett hus åt dem. Det där kan inte vara ett allt. Det är inget iron än. Det kommer inte gå bra på den här serien. Verkar man om man inte har en iron på femte avsnittet som det här förmodligen blir. Så är det kört. Eller vad tror du, Emil? Va? Spelar in Bring My Minecraft på Line. Vad sa du? Spelar in Bring My Minecraft på Line. Ja. Eller sjunde avsnittet nu. Sjunde? Ja, det skickar ju 16 och 6. Va? Det skickar ju 6 och 6 och 6. Ja, men det där är online. Ja. Det var något jag... Länge sedan. Nej, jag får ett. Nej, vad gör jag? Kastar ett ägg. Inte kasta ägg. Så. Skojar du? Om det blir natt nu, då jag. Korkar du bara. Börjar vi? Nej. Fön. Fönna. Ja, fön. Det är inte. Tjena. Jag skulle behöva en kompis till dig också. Vart bor han? Kan du visa? Var han där borta? Ah, där är det. Hallå, kompis. Kompis? Tja. Så, nu går vi. Åh, en till kompis. Hej! Blev helt gäng. Era hund. Nej, andra. Jag måste flytta bort. Jag är inte van vid att ha mitt skin. Så, nu får ni en kompis och tycker att ni borde göra så. Nu får de säga nej, nej, nej! Den där var... Vad var det? Jag gjorde en liten kyckling. Och det första han gjorde så fort han kom ut var vill jag springa mot dörren så inte han stänga. Men han, precis när han krockade så var han stängd. Har jag för låg ljusstyrka? För det känns som natt mitt på dagen. Ja just det, jag sänkte min ljusstyrka för avsnittet. Emil, säg nu, hur slår du in i det hus?
Inredde ett hus alltså, så att det blir fint. Jag kanske inte ska röra golvet, kom på. Jag tror jag ska gå och hämta lite ekträ. Det kan bli ek. Jag tror inte det finns, kom på. Det behöver en spade. Annars sten, ja. Oj då. Ska inte ut just nu. Oj då. Jag slarvar lite med det. Vad är det? Nu kommer det här huset bli fint. Okej, om Emil och jag inte kan komma på hur jag ska inreda, då får någon duktig komma på kommentarerna hur jag ska inreda. Det är ingen som har kommenterat det som jag sa i förra avsnittet. Det jag sa i förra, så den som kommer med ett bra förslag kommer jag nämna hans YouTube-account, namn och allt som jag gör. Så, nu har vi tre dörrar. Mycket finare. Jag tycker, vad kan jag ställa här? De här kanske jag kan flytta lite på. Har ingen klickat. Nej, det har inte. Så. Där ska det bli istället. Så, eller? Så.